Den 12 mars så kom det tunga beskedet att Northvolt har gått i konkurs och Sveriges mest omfattande industrikonkurs var därmed ett faktum. Sen i höstas så har vi berättat om den särskilda organisation som vi har inrättat för att hantera det tidigare varslet tillsammans med andra aktörer. Och sedan konkursen meddelades för ett par veckor sedan så har vi nu inrättat en krisorganisation för att också hantera alla osäkerheter som följer med ett sånt här besked. Men det som hänt här hos oss är naturligtvis både en nationell och en internationell angelägenhet. Det här är inte någonting som kommunen kan hantera själv. Därför kraftsamlas det nu på alla nivåer och vi hoppas såklart på en långsiktig lösning. Fast hos oss är ju här och nu förstås den här ansträngda situationen väldigt påtaglig. Kommunens näringslivskontor är ju den som känner kommunens näringsliv allra bäst från kommunens sida. Så därför har jag med mig idag Anja Palm. Du är näringslivschef hos kommunen. Välkommen hit. Tack så mycket. Hur är läget just nu? Kan du berätta lite grann om vad näringslivskontoret fokuserar på just nu med anledning av både de konkurser och också de varsel som har meddelats de senaste veckorna? Ja men absolut. Dels jobbar vi ju på i vårt grunduppdrag att bidra till Skellefteås utveckling och hålla igång alla de mötesplatser vi har. Vi är ute runt om i kommunen och möter näringslivet. Vi gör vårt jobb inom etableringsfrämjandet med flera pågående dialoger. Och hålla igång det här är ju att också hålla fokus på Skellefteås långsiktiga utveckling. Sen behöver vi också hantera situationen som är här och nu. Jämfört med höstas så är det väldigt många fler aktörer och myndigheter som är på tårna och har både resurser och förutsättningar att nu kliva in och stötta de individer som drabbas av olika varsel. Så att det är ett stort samordningsuppdrag där vi vill säkerställa att de individer som drabbas får rätt information om hur funkar lönegarantin, frågor från Migrationsverket, att man faktiskt kommer i kontakt med TRR, TSL, Arbetsförmedlingen så att man får rätt hjälp vidare. I vårt etableringsjobb så jobbar vi också för att förbereda och kunna underlätta för en ny ägare av Northvolts verksamhet. Och det är viktigt just nu och nu är mycket fokus på att hålla igång produktionen också uppe hos Northvolt. Ni har ju då ständigt kontakt med Skellefteås företag. Hur påverkas de just nu? Vad är signalerna av den här senaste konkursen? Ja men dels så är ju Northvolts konkurs en så pass stor händelse att det här kommer påverka både direkt och indirekt för näringsliv. När vi pratar med företagen nu så upplever vi ändå att det var i höstas som många företag tog den stora smällen. Då Northvolt Expansion gick i konkurs och det var stora varsel som påverkade allt från restaurangservering till de som tillhandahåller tillfälliga boenden. Och väldigt många företag som också haft fordringar på Northvolt. I och med konkursen så minskar ju kraftigt möjligheterna att få betalt på de fordringar som man har haft. Men vi vet fullt ut inte hur det här kommer påverka näringslivet, både de som har haft affärer direkt mot Northvolt eller hur det här påverkar Skellefteås förutsättningar inom handel eller andra områden. Så där är det jätteviktigt att vi också kan samla in den informationen. Så att tillsammans med arbetsgivarorganisationer kommer vi skicka ut en enkät där vi både frågar om hur man påverkas av både Northvolt men också andra omvärldshändelser. Det är geopolitiskt stor osäkerhet i världen. Vi har ett exportintensivt näringsliv. Så att det kan vara helt andra frågor som påverkar negativt än bara konkursen. Men också ställa frågor om vad tänker man framåt? För just nu finns en öppning att också starta nya initiativ, satsningar, insatser för att stärka näringslivet framåt. Och då behöver vi både ha fokus på hur hanterar vi här och nu och hur bygger vi för framtiden. Absolut, och det är klart att då är det jättebra att ha liksom den här närheten också till branschorganisationerna så att vi hela tiden kan få information och jobba tillsammans också. Kompetensförsörjning är ju en hel del och det är klart att du nämnde ju att det här påverkar väldigt många individer. Vad vill du säga till övrigt näringsliv och just den här osäkerheten som pågår till det just nu? Vi vet ju också att vi har väldigt många som har just arbetstillstånd och väldigt kort tid på sig.
Ja, men är man ett företag som har rekryteringsbehov, och vi vet att det är många företag som kanske inte har det just nu på grund av olika omvärldsfaktorer, men har man rekryteringsbehov i närtid så vill vi uppmana att man synliggör de jobben. Registrera det på Platsbanken, hör av sig till arbetsmarknadens parter, TRR, TSL som jobbar nära arbetsgivare, för att nu finns resurser att kunna matcha de här individerna, och det finns ett stort antal personer som faktiskt vill söka sig till nya jobb i våran region. Så att här behöver vi synliggöra jobben och även kanske vara lite modigare i sina rekryteringar. Förra veckan hade vi ett morgonmöte på tema internationell rekrytering, och det är fantastiskt att höra de företag som har vågat kliva utanför sin comfort zone och faktiskt anställa personer som på dag 1 inte pratar svenska. Så att det finns många goda exempel, det finns lösningar att kunna erbjuda svenska som andra språk som en utbildning tillsammans med en anställning. Så här behöver vi också hitta nya vägar så att vi tar vara på den kompetens som finns här och som vill stanna kvar. Vi kan ju läsa om alla de här ödena, människoödena som finns just nu, där man har rotat sig här med familj och annat och verkligen vill stanna. Så det tänker jag är en jättebra uppmaning. Du pratar ju inledningsvis väldigt mycket om utveckling och att vi jobbar med nya etablering och så vidare. Hur ser det ut just nu enligt din bedömning för Skellefteå att fortsatt vara en viktig aktör i den här gröna omställningen då, som en del kallar för en bubbla? Nej, men alla de förutsättningar som fick Northvolt att välja Skellefteå 2017 har vi kvar och mer därtill. Det har ju skett stora investeringar i Skellefteå som har byggt ut möjlighet till infrastruktur, välfärd, bostadsbyggande som vi inte hade på plats då. Så att vi står starkare än någonsin, och den gröna omställningen kommer behövas. Det här behöver snabbas på, och i Skellefteå finns väldigt goda förutsättningar att som företag och investerare hitta plats för ny grön omställning. Det handlar både om att befintligt näringsliv som har stora industriella processer också gör den omställningen som vi vet att man gör, men också för nya företag att kunna komma hit. Stort tack till dig, Anja Palm. Och på kommunens webbplats skellefteå.se så finns också mer information om hur vi hanterar den här situationen, också om hur vi jobbar framåt. Vi kommer också ha löpande pressträffar såklart, allt utifrån händelser som händer här i Skellefteå och kopplat till omvärlden. Så ta gärna del av dem också, annars syns vi igen här om ett par veckor. Tack till alla som har tittat.